Den här veckan bor några av våra vinnare i postnummer 96173. Och postkod EG. Så jag säger grattis till Boden som är den vinnande orten. Nu måste jag skynda mig lite om jag ska hinna fram i tid. Vilken tur att ha fram till Boden i tid. Den här stan, den är ju bland annat känd för sin fästning. Där man under lång tid förvarade Sveriges guldreserv. Och nu ska jag dela ut guld till gäng härliga grannar. Jag har bestämt träff med dem här borta. Hej! Hej! Vad härligt att se er här! Grattis! Tack, Karin. Tack. Grattis, Hans. Grattis, Thomas. Tack så mycket. Och grattis till... Dan. Dan. Dans son är. Ja. Hej, tack så mycket. Och Rickard. Anneli, hur länge har du varit med på skådlotteriet? 2 månader. 2 månader? Ja, det är helt sinnessjukt. Verkligen, en nybörjartur skulle jag säga. Ja, det vet jag inte hur det här gick till, men lycklig är jag. Varför gick du med i postkodlotteriet nu? Jag har varit med tidigare, men sen tog jag en paus. Och sen var det min son sambo som lurade in mig på att skaffa postkodlotteriet till mig. Lurad och gå med? Men nu tycker du väl inte att du blev lurad och gå med? Du är ganska glad. Jag är jätteglad för det. Vad drömmer du om att få göra med vinst nu då? Ja... Det beror väl på hur stor den är. Det finns ju alltid hål att stoppa i. Gör något roligt med ungarna, ska vara kul. Jag ska bjuda barnen och respektive och mamma på en solsemester, helt klart. Vi har i alla år alltid umgåtts och rest sedan de var små i flera generationer. Vart då någonstans på drömmen? Kroatien är ett av mina drömmål just nu. Nu är det dags att se vad ni vinner. Jag har ju släpat med mig här. En ryggsäck med era guldcheckar. Hur känns det? Spännande. Nervöst. Nervöst? Ja, lite grann. Mikael, ja. Vi börjar med dig. Varsågod och dra. 100 000 kronor. Oj, tackar, tackar. Thomas, är du spänd på din miss? Självklart. Ja, du har en lott. Varsågod och dra. Tack. 100 000 till dig med. Hans. Det är jag. Det är du. Varsågod. 100 000 till tackar. Dig med. Tackar, tackar. Grattis. Karin, nu är din tur. Varsågod och dra. 100 000 till dig. Grattis, Karin. Dans son. Så får du dra till din pappa. Ja, Johan. Förhoppningsvis en bra 60-årspresent. 100 000 till dig. Nej, inte till dig. Du får en liten del av det. Anneli, du har 2 lotter. Varsågod. Woo! 100 000. Vinner alla 100 000. Så nu är det 200 000. Nu blir det Kroatien. Det blir det. Helt klart. Oerhört tacksam. Det är jättemycket pengar. Det är nästan svårt att ta in vad man har med om, men ja, väldigt glad. Och Rickard! Ja. 100 000 till, så 200 000 till dig också, ja, Rickard. Ja, suveränt. Tackar, tackar. Hur känns det? Det är skitkul, helt enkelt. Det, och vad man ska göra med pengarna, det vet man inte ännu, utan ja, men, jag är lycklig. Hur ska du fira, Hans? Ja, jag bjuder nog mina barn på middag någonstans. Till att börja med. Så får Anneli, vi se. Hur firar du? Jag ska nog börja med att överraska arbetskollegorna. De vet inte om att jag är här, men det blir någonting gott att äta. Ett glädjeskjut! Ett glädjeskjut! Boden. Jag har precis valla skidorna lite så att nu åker jag hem igen. Vi ses!